välkommen tillbaka till ett andra avsnitt. Det här är en podd som handlar om garn och det handlar om stickning. Jag pratar om mönster och jag pratar om designers och jag pratar om sånt som händer i stickvärlden. Jag som pratar heter Josefin. Jag bor i Sundsvall med min sambo och min dotter. Du kan hitta mig på Instagram. Det heter Pines Stickerier. Eller på Ravelry, det heter Pinet. Det här är ett andra avsnitt på min väldigt nystartade podd. Det har gått några veckor sedan sist och planen var inte att det skulle ta så här lång tid att spela in ett nytt avsnitt. Jag har haft så mycket att göra privat. Vi har rest väldigt mycket, jag och min familj, inom landet och enligt restriktionerna såklart, men... Vi har varit mycket, vi har inte varit hemma så mycket och när vi har varit hemma så har alla varit hemma så det har inte funnits utrymme för att spela in ett avsnitt. Men istället så har jag ganska mycket att visa. Den här podden är ju som sagt mest för att logga min stickning så jag kommer kanske idag mest prata om vad jag har stickat sen sist, vad jag stickar på och framtida projekt. Ja, och sen så vill jag självklart säga att jag vill uttrycka en väldigt stor tacksamhet över att ni har varit så otroligt välkomnande till mig, mot mig. Det var att ni lämnade jättefina kommentarer till mig och ni bad om ett nytt avsnitt, vilket för mig känns som en jättestor grej för att jag tycker att det känns jättemärkligt att sitta och prata framför telefonen så här med mig själv. Men lite syfte med den här podden var också att få komma in lite i gemenskapen. Så, och det tycker jag verkligen att jag har fått. Jag har fått flera nya följare och jag har fått kontakt med andra stickare här i min stad. Så att det känns fantastiskt, det gör det verkligen. Ja. Så ett stort tack för era... varma kommentarer till mig. Det har känts superkul. Så nu spelar jag in ett till avsnitt. Jag hoppas att ni ska gilla det. Jag satsade dock lite bättre på bildformatet. Förra gången så var det... Jag vet inte. Det var lite som när man kollade på en VHS på en ny TV. Bildformatet stämde inte riktigt överens. Men nu har jag lagt ner telefonen istället för att ha den stående. Och jag hoppas att det blir bättre. Jag tänkte börja med att prata om vad jag har på mig och det är absolut inte någonting stickat så att jag bryter normen här känner jag. Men här där jag bor så här är otroligt kvavt, det är väldigt varmt och jag bara väntar på att det här stora åskan ska komma. Det känns som att det kan bryta ut när som helst. Så jag hoppas att jag hinner spela in innan det drar igång. Ja, det är H&M om någon undrar. Jag börjar med att visa vad jag har stickat färdigt sen förra gången. Och jag vill bara liksom så här få det ur mitt system. Alltså jag vet förra gången att jag sa att nej. Jag får inte lägga upp någonting nytt för jag har gjort klart 3 projekt. Med tanke på att jag hade typ 1000 pågående. Men dagen när jag spelade in avsnittet, dagen efter så skulle vi sätta oss i bilen och åka ner till Skåne. Jag skulle ner till Helsingborg och hälsa på släktingar. Och det är en ganska bit när man åker från Norrland. Och jag ville ha en slät stickning. Som... ja men när man inte behöver tänka så mycket. Där det liksom bara, men typ en raglan tröja eller liknande. Så jo, jag har lagt upp nytt. Och jag har även haft lite... dåliga kvällar när jag känner att det som skulle få mig bra humör nu är att lägga upp någonting nytt. Så att jag känner att jag behövde det. Och... ja, jag vet inte vem jag sitter och försvarar här inför. Men mig själv kanske. Jag vet inte. Men jag har lagt upp nytt. Och många av de projekten som jag visade förra gången som inte är klara, de ligger vilande så länge. För att jag har lite deadlines på det som jag har igång just nu. Så jag måste prioritera det. Plus att jag vill sticka på det nya jag har lagt upp såklart. Men, nog om det. Nu har jag ju biktat mig.
Jag tänkte börja med att visa upp någonting som jag hade kommit ganska långt med förra gången. Det är den här. Sommarvästen 2021. En knitterlång tillsammans med Järbo. Den är designad av Maja Karlsson. Garnet är superwash ull från Järbo som heter Astrid i färgen Winter White. Ni som följer mig på Instagram har sett den här. Jag har tagit lite bilder. Jag har moddat den lite grann och jag har fått frågor om hur jag har gjort när jag moddade den. Det jag har gjort är att jag gjorde resåren längst ner typ 2,5 cm längre än i mönstret. Jag stickade kroppen tills den var ungefär 25 cm tror jag. Sen så tog jag för ärmarna. Mudden stickade jag kortare än vad mönstret angav. Jag tror jag kortade ner den 2 varv. Jag stickade 4 varv på den och sen gjorde jag maska över tubular cast off. Och samma sak med halsringningen. Så att halsringarna har blivit lite djupare. Det hade ganska stor effekt med att korta ner till 2 varv. Så det är den modden jag har gjort. Jag valde också sköldpaddsknappar. Syns inte. Nej, det syns inte. Supernöjd. Det var otroligt roligt mönster att sticka. Även fast jag stickade den fram och tillbaka så var det som de här spetspartierna i varje ände och dessutom den här ganska dubbelstickade kanterna. Så det blev ganska roligt ändå. Även fast jag tyckte att det tog ganska lång tid. Men det som är dock lite tråkigt är att den växte jättemycket på vidden när jag blockade den. Och jag var faktiskt noga med att den inte skulle göra det eftersom att det var superwash. Men jag gjorde det så att nu är den här för stor för mig. Tyvärr. Alltså så himla trist för att den var så fin tillsammans med höga kjolar eller höga byxor eller klänningar med låg midja eller lågt liv. Alltså det var trist verkligen. Men jag har eventuellt en plan på hur jag ändå kan piffa upp den lite grann. För jag gillade den tight. Jag tyckte att det var ganska smickrande för mig. Jag funderar på att ta baksidan och göra som, jag vet inte om ni som har stickat pannband med en twist där fram, jag kommer känna igen där. Man tar i alla fall och vänder och syr ihop. Och då får man som en liten vikkant om man ska säga. Och jag tänker om man lyckas göra det här på ett ganska elegant sätt så ser det liksom ut att tillhöra designen kanske. Man får ju, man kan ju vara ljuset bråkar. Men det blir lite så här. Det är min plan, men det är någonting som kommer, jag kommer inte tag i det till nästa sommar eftersom att jag förmodligen här kommer förmodligen ligga under vintern. Kanske. Vi får se. Det kanske var lite inspiration en dag och inte ha 1000 projekt på gång så måste det ju klart. Och då kanske jag fixar den. Jag gjorde ju sommarkoftan förra sommaren och den har fortfarande inget stickat kantband och inga fästa trådar och armarna blir för långt på den. Så den måste jag också piffa till lite grann, men det sitter långt inne. Jag går på nästa som jag stickar färdigt som jag visade förra avsnittet och det är den här underbara lilla koftan. Jösses, vad jag är nöjd med den. Alltså det är, men ni ser ju hur fin den är. Alltså det är så här. Den är stickad i en tråd merino, en tråd mohair och är stickad i storlek 1 år. Den sitter perfekt på Sigrid. Oftast brukar det bli för stort när jag stickar på henne, för jag vet inte hur jag måttar. Men det är ju sommarjacken av jordklothing. Jag tror att
tror jag sa det förra gången också, att deras mönster finns inte på Ravelry. Men de har en Instagram där de har en länk till hemsidan där de säljer sina mönster. Så där kan man gå in och köpa de otroligt fina grejer. Jag kommer sticka fler grejer därifrån. Men i alla fall, träknappar. Som alltid, på Sigrids kläder, som jag tycker att träknappar är det absolut vackraste på barnkläder. Det är någonting så nostalgiskt och mysigt. Jag vet dock inte riktigt hur smart det var att sticka mohair till henne eller till barn. För att jag tror att den här fäller ganska mycket. Och hon sitter ofta så här och kliar sig i näsan. Hon nyser, kanske får någonting i ögonen. Och typ, ja, så. Så att vi får se. Det här kanske bara blir... Jag tycker bara att tvätta den en gång till och se om den fäller av sig det värsta. Sen om det går att använda ändå så kanske det får vara liksom en fin kofta över en liten klänning eller över några fina byxor. Så ser den ut. Jag har tagit lite fina bilder på den också tillsammans med lite blommor. Så jag tänkte lägga upp på Instagram ganska snart. Tänkte att jag skulle försöka få en bild när hon har den på sig också. Det var den. Jag har även stickat färdigt en till tröja till Sigrid, men jag skickade med henne den nu när de skulle upp till stugan, så jag har den inte här att visa. Men jag slänger in en bild här. Haralds jumper av Petit Knit. Eller Haralds sweater, skitsamma. Den är stickad i Baby Merino. Jag minns inte färgkoden här nu, men gå in på min Ravelry så har jag skrivit det där. Den sitter superbra. Hon är så himla söt i den. Jag ska också försöka få en bild när hon har den på sig. Det var superkul att sticka den, fast det är liksom en sticka nummer tre, det är liksom ett sportgarn som nästan är på fingeringnivå. Men det var kul, det var så jämnt och det var så fint och det var så himla trevligt att vika in de där kanterna istället för muddarna. Det ser så otroligt professionellt ut, tycker jag. Så den sitter bra på henne, den används flitigt och det känns så kul. Jag vill gärna att hon använder kläderna som jag stickar till henne. De får inte ligga i en garderob och vara fina. För då känns det som att jag slösar bort tiden och slösar bort pengar på garn. Utan hon får verkligen använda det. Allting går att tvätta. Det sista som jag har blivit färdig med, tror jag. Men jag måste tänka efter det här. Det sista jag blev färdig med var en sån här grej som jag la upp. Fast det egentligen inte fick. Och det är... Vi skulle åka långt, långt med bilen och jag ville ha en rätstickning. Eller en slätstickning i knät. Och jag rabbade loss lite grann för att jag hade 12 nystan Subwash Merino i syrenlila. En färg som jag tycker om men som typ ingen annan jag känner tycker om. Och då hittade jag den här tröjan som var ett gratismönster. Som jag tänkte bara, men herregud, vart har det här mönstret varit hela mitt liv? För det här är typ det perfekta basmönstret. Och det är, ni kanske känner igen den här, men jag gjorde inte det. Och det är The Classic av A Space to Cut. Det är en raglan. Det är en raglantröja med breda muddar. Hög hals. Det är inte polo, det är liksom, den går liksom upp så här. Det bästa av allt är att den har slitsar. Så snyggt. Och så roligt att sticka. Jag vet inte varför det var så tillfredsställande. Men i alla fall. Och det var en ganska trevlig raglan. Jag har inte gjort en sån här raglanökning där man sticker upp från och ner förut. Jag har gjort den här klassiska. Man har en maska emellan och så stickar man på ökar höger och vänster. Här var det... Man har lite olika, för det är två maskor emellan, tror jag. Ja, jag minns inte, men det är ett gratis mönster, så ni kan gå in och kika.
Jag moddar ju den här lite grann så som inte på allt med alla mönster. Det som ska vara är ju att alla muddar ska egentligen vara vriden resår. Men jag är inte så himla förtjust i det. Jag föredrar faktiskt en gånger en ribb. Jag tycker att det är enkelt och bra. Jag gjorde ju, som jag också gör på alla kläder och allting numera, tubular cast on och tubular cast off. Och för er som inte har gjort det, eller som det här är kanske är nyheter för, så innebär det att man gör en avmaskning där maskorna liksom går, det blir liksom inte den här kanten när man avmaskar, utan det är maskorna liksom löper runt. Och om du som tittar på det här inte känner igen det här men tycker att det ser spännande ut, gå in på youtube.se eller youtube.com och googla tubular cast off. Det ser krångligt ut, men det är, när man väl har lärt sig, när man har fått in det, så det är så enkelt. Och det gör sån stor skillnad för det färdiga plagget. Och dessutom blir det otroligt stretchigt. Alltså det är ju, och det håller så himla bra. Det höjer kvaliteten ett snäpp. Jag stickade den här väldigt stor. Jag ville ha en riktigt, riktigt härlig oversize-tröja som jag kan ha nu när det blir höst och bara gosa i. Och sen så var jag väl medveten om att det var superwash, så jag plockade den ganska tungt. Jag hade ner den i vatten och jag lyfte upp den så här, vilket man absolut inte ska göra, men jag gjorde det för att jag ville att den skulle växa så mycket som möjligt. Och sen så la jag den och torka plant i solen. Och ja, den var perfekt, den var så mjuk och den var så stor och så luftig. Och ja, den är riktigt bra faktiskt. Så. Det var faktiskt mina färdiga projekt. Ja, men jag tycker ändå ganska nöjd. Över min produktion här. Jag tänkte prata lite om pågående. Och som sagt, så jag har ju ganska många pågående projekt. Men det är flera av dem som just nu ligger vilande. Men alltså jag har ju som lite deadline på några grejer. Och en sak som jag har en deadline på är, som jag också visade förra gången, som jag stickade till min svärfar. Det är ju gryten. Jag tror att sist jag stickade så hade jag nästan stickat en hel ärm. Nu har jag stickat två ärmar. Två ärmar gryt. I världens bästa färg. Och jag har faktiskt mätningstan här, för jag fick ändå en del frågor om vad det var för färg och så vidare. Och det är ju allas våran Letlopi i färgen 1701. Jag tror att den heter Fjord Blue. Och den är liksom som en heather. Den är vi ju väldigt, väldigt vacker i den här pärlstickade. Eller pärlsår heter den här pärlsåren. Det är ju som att heather-heten kommer fram här. Så två ärmar gjorda. Ikväll ska jag börja på kroppen. Och så himla skönt att ha ärmarna gjorda. Jag förstår ju verkligen varför de har gjort ett mönster där man... där man börjar med ärmarna, för att när det är klart, det känns det som att liksom, ja, men 90% av koftan är klar. Det är bara att sticka kroppen, det går ju superfort. Så är det ju inte, men jag tror att ni hänger med mig lite grann här. Så det var gryten av systrarna Westrand. Två ärmar gjord, en kropp ska påbörjas. Känns bra.
Och sen, nu är det så att jag har två av de projekten som jag ska visa. De kommer jag be min vän Agnes, om hon tittar på det här, och faktiskt stänga av när jag säger till. För att det ska bli en överraskning. Jag hoppas verkligen att du faktiskt stänger av. Och jag pratar om min Sundsvalls Agnes. Jag har två Agnes här. Men jag börjar med att visa vad jag la upp här om kvällen, för att jag hade en pisskväll, allting var tungt och jag kände att nej, jag måste få lägga upp någonting. Så jag gjorde en liten stash dive och hittade ganska bra garner ändå. Och lade upp till en Vertices Tonight. Och jag stickade den stora. Nu syns det dåligt. Men det är i ett päronsplitt grön sockgarn och ett handfärgat garn från Nutritious, säger man så, i hennes färg Dusty Rose. Rosa med gröna och mörkrosa spräcklor i. Tillsammans med den här vart det lite oväntat, men jag hade inte tänkt mig. Men det vart lite som rabarber, alltså rabarberfärg. Gud vad det är. Det är i alla fall rabarber. Tycker jag. Jag tänker på de här skälkarna. Lite grönt, lite rosa. Jag köper ju bara handfärgar när jag ska sticka sjalar. Det känns nästan som att en sjal, det är det som gör en sjal levande. Jag köper ju aldrig handfärgat till att sticka en tröja eller sticka stockar, för det gillar jag när färgen är ganska solid. Men i sjalar tycker jag det är så otroligt fint med handfärgade garn. Gärna när de är lite så här spräcklig. Jag gjorde en stash dive och jag plockade ju som ihop här en liten korg med garn som jag hade tänkt att jag skulle ha. Och den ser ut så här. Plus då det här. Så här kommer min Vertices Night se ut. Det kommer bli brunt, beige och rosa. Jag ska visa lite också. Här är ett baby merino garn i någon liten ljus grön grå färg. Här är också Dusty Rose och Nutritious, fast i en annan batch, så den är ju mycket mörkare i färgen. Här är från Emily Linitz ett sockgarn. Jag minns inte vad den hette. Det står inte. Jag hade ingen namn. Men i alla fall. Sen har jag lite rester av Supports Merino. Brunt. Ljusbrunt. Sen så ville jag få in lite beige och då färgade jag upp två nystan vitt merino i med avokadokärnor. De var ju väldigt bleka, men jag skulle ju ha dem beige, men de var ju ändå lite skillnad. Den här färgade jag upp i första gången och sen med andra gången med det här, fast med samma vatten, men det vart ju ganska stor skillnad ändå. Så det är ju bra, för då blir det ju ändå lite variation i sjalen. Jag gjorde det inte alls på något speciellt sätt när jag färgade upp, utan jag värmde som upp avokadokärnor och lite saltat vatten. Hade jag ättika också? Jag minns inte. Lät det stå och dra 2-3 timmar, silade ut allting, la ner garnet och lät det stå i 7-8 timmar, tog upp garnet och tvättade rent det i kallt vatten och hängde upp det på tork. Men jag tycker ändå det har varit ganska behagliga färger.
fint med beige. Även om grått är den nya trendfärgen så är jag nog fortfarande kvar lite i det här beige träsket. I alla fall i eller har nu till hösten när det liksom kommer massa varma färger i träd och naturen och grejer. Jag tror det här blir jättebra. Jag har väl gjort en värdelöshet jättelänge. Men jag har känt någon form av typ prestationsångest i att välja färger. För att alla är ju så himla vackra. Och, jag har ju mer pågående, men jag har som inte jobbat så mycket på dem. Eftersom att jag har lite annat att göra. Den här gryten bland annat ska vara färdig till i slutet av september. Och jag kommer få jobba på ganska hårt, för nu är det slutet av augusti. Och jag månar på mig. Plus att jag har liksom annat att göra i mitt liv än att bara sitta och sticka också. Tyvärr. Är jag så här att jag tänkte visa lite vad jag planerar på stickan när det är färdigt. Och sen kommer jag berätta om de andra pågående projekten. Vi gör det sist så får Agnes stänga av då. Jag fick hem garn igår. Och jag fick hem den här. Och ett timmyspann av samma. Som är Double Sunday i färgen Ballet Shoes. Ja, och det är i alla fall färg 3521. Ja, nu är det spegelvänt för er. Men för er som inte vet så är det ju här ett supermerino, eller ett merinogarn. Framtaget tillsammans med Petit Nytt och Sannis garn. Jag är lite besviken, för jag gillade verkligen den här vanliga Sunday, alltså den i fingering weight. Den är jättemjuk och jättegod spänst. Men här var lite så här. Ursäkta. Slarvigt spunnen. Det ser liksom lite slapp ut. Nej. Men färgen var jättefin. I den här ska jag sticka en hipstermössa till Sigrid. Hon behöver en ny mössa nu när hösten kommer. Och ja, jag tyckte att den här rosa var så himla söt. Och hon är så himla gullig i dammiga färger. Hon har ju nästan bara typ brunt, lite smutsgult, jordigt grön, eller den här lite naturbrunrosa. Ja, det typ syrenlilan också är fin. Så det fick jag hem, så det planerar jag på att sticka. Jag fick också hem fyra nystan av det här. Fritidsgarn från Sannes i den här helt fantastiska ljusgråa färgen, färg 1021. Jag ska sticka, och gud jag har inte skrivit ner vad de heter, men jag ska sticka Twistbottene av Rille Rut. Det är deras vantar där man stickar, och så finns det som en mudd där man gör som en liten rosett eller en twist kan man säga. Och sen så tovar man det här och så blir den, men den blir väldigt väldigt fluffig och fin. Och så tänkte jag också göra ett pannband som matchar det, men också en twist där fram. Jag kommer dock inte köpa mönstret eftersom jag inte vet hur man gör dem. Och sen så hade jag garnet här, men jag fick en beställning av min sambos farmor som ville ha en kofta. Och det var inte lilla koftan. Och hon ville ha den på ett visst sätt så att det finns. Jag hittade inget mönster som representerar hennes önskemål, så jag kommer behöva försöka göra en egen kofta, vilket jag tror kommer bli som stort problem. Men jag har fått hennes mått och så, men hon vill i alla fall ha en kofta som går i raglan. Hon vill att den ska vara en positiv is på typ 15 cm så att, och ett garn på sticka 3,5, så att jag har ganska mycket jobb framför mig. Hon ville att det skulle vara dragkedja. Och så ville hon ha en krage, så att hon ville inte att det går upp som en mudd så här, eller en i-cord. Hon ville att det går upp som en krage så här. Så
Jag tänker att jag stickar en raglan-tröja runt. Och i liksom enligt måtten. Jag gör ganska bred mudd. Både upp och nere. Och sen så stickar jag den, syr i en dragkedja. Och sen plockar jag upp maskor längs halskanten. Och bara stickar tills det är bra. Tills det blir en krage som fäller ut sig själv. Maskar av. Det är typ det jag tänker. Jag tänkte också försöka förkorta det varv. Annars blir det kanske konstigt med krage. Ja, vi får se. Alltså, men jag har inte hittat någon mönster än i alla fall. Så att jag får försöka fixa det själv. Och sen har jag även mer garn av det här. Som är ljusblått som jag tänkte jag skulle göra sticka fridagsgenser i. Av aftenstrick. Men det får bli sen när jag är klar med lite projekt. Det har ju trots allt det andra som också ligger och väntar. Men nu får jag nog be Agnes stänga av. För nu ska jag visa lite sånt som ska bli en överraskning. Ja. Det är så att hon har en bebis på gång som kommer i oktober. Hon har även en till liten flicka som fyller 2 i oktober. Så jag har ju såklart stickat som den goda vän jag är. Och jag tror att det förra gången så visade jag det här. Och då var det Ellens homecoming set jag visade. Och jag har inte kommit så mycket längre på den här. För att jag har bara stickat på den här på någon helg här på hela sommaren. Eller sen jag visade sist. Och jag har ju bara kommit liksom. Jag ska dela av för ärmar. Det är för jag har stannat här nu. För jag ska dela av för ärmar. Och sticka kroppen. Det är ju det här jättefina garnet. Som är melerat. Som aldrig syns när jag försöker filma det. När den är klar så. Eller när gryten är klar så kommer jag sticka färdigt. Och då kommer jag försöka rejsa den och känna över. Kanske förklart den på en helg eller någonting. Vi har nämligen också ett annat projekt på gång som är lite mer tidskrävande. En sekund. Det är Stina Stormtröja. Av Silja Dackenberg. Och det är en tröja. Stickar det halvpotent. Jag har gjort ett fel här när jag delade av, men jag har efter djupa analyser kommit fram till hur jag ska kunna rätta till det genom att sy in en till tråd här. Så det tar vi sen, vi ignorerar det nu. Men i alla fall, det här är en tröja som jag tänker kan fungera som lager 3. För de som klär sina barn i 3 lager ull, vilket jag vet att min vän Agnes gör. Det är storlek 3-4 år så den kommer vara lite stor, men jag hoppas att hon kanske kan typ vika upp ärmarna och ändå använda den över en tjock tröja eller någonting. Jag stickar den i plöteloopy, vilket är första gången jag använder plöteloopy och det är ju det är så fantastiskt som alla säger faktiskt. Det luktar ju så gott, det luktar verkligen får. Min sambo tyckte att det stank, men han vet inte vad han pratar om. Det stickas i ett enda stycke den här tröjan, så att jag har liksom stickat först runt så. Och sen har jag delat av för framstycket. Sen ska jag sticka ena ärmen, bakstycket och andra ärmen. Så just nu ser det ut så här. Vi är snart klar med framstycket. Den här ska jag också spurta sen när gryten är färdig. Så ska det vara 2 knappar här fram. Jag tänkte kanske 2 träknappar. Eller kanske 2 svarta knappar. Det skulle också vara fint. Nu ska vi se om jag ska ta fram nystan här. Nu passar jag. Sticka i den här färgen som är ganska svår att få tag på. Men jag lyckas ändå få tag på 2 kakor. Och jag hoppas att det räcker. Annars får jag beställa mer. Jag tror den heter Beige Heather, eller Heather Beige. Jag vet inte, men otroligt populär i alla fall.
Jag vet ju att många har liksom beklagat sig över hur svårt eller hur lätt det går av klöterloopen, vilket det gör. Men jag tänkte om jag provar att ta, om jag inte drar inifrån kakan utan om jag, alltså inte drar härifrån utan att om jag tar på kanterna så kanske det inte blir att man behöver rycka loss lika mycket, det kanske inte går sönder. Och det funkar ganska bra, det har faktiskt inte gått av en enda gång när jag stickat med det. Så tips, om du stickar hårt och måste dra. Stinas stormtröja finns ju i den här boken. Sagornas stickbok av Celia B. Dackenberg. Jag stickar ganska mycket i den här boken. Det är ju helt fantastiska mönster. Jag kommer inte visa någonting i boken eftersom jag är lite osäker på vad det egentligen är som, vad som gäller när jag pratar så här. Men jag vill i alla fall rekommendera den här boken för att det är så otroligt fina, välsittande mönster eller plagg. Mönstren är roliga att sticka. Många saker tror jag är stickat på ett gammalt sätt, eller om man ska säga, när man verkligen fokuserade liksom på funktion, det skulle vara effektivt och också är det skrivet på ett sätt att man får tänka lite själv. Det känns som att idag är väldigt bortskämd med att mönstren tar den i handen och leder den hela vägen till avmaskningen liksom. Men, och det gör också den här, de här mönstren, det är inte så att de är svårtolkade på något sätt, utan men det är också att göra så här, men sen på vilket sätt du vill göra det på, ja men det är ju upp till dig lite grann typ. Så definitivt att man får ju utvecklas ganska mycket, för man får ju tänka lite själv och kanske prova lite. Jag gillar det, jag tycker det är ganska trevligt. Och som sagt, jag älskar den här boken. Jag har också den andra boken som heter Sparat, lånat, ärvt, ja men den där, och även kulturkoftor som också kommer sticka ur. Bland annat veckakoftan tänkte jag sticka. Jag var ju nere i Skåne som sagt och gick på Klippans yllefabrik och köpte garn där, så det bara sprutade ur öronen. De har ju nämligen sitt egna tvåtrådiga yllegarn som är jättemjukt och jättebra kvalitet. För 25 kronor härvan. Jag köpte 32 härvor. Och för dem, bland annat, så kommer jag sticka veckakoftan. Jag kommer sticka Astasjön från Erika Åbergs Sticka till vardags, tror den heter. Och massa annat fint. Men allt det ligger i framtiden och jag kommer förmodligen att... jag kommer ta det sen, men jag längtar så mycket. Men prio 1 i alla fall. Grytan, Ellens homecoming set, Stina stormtröja. Sen så, Sigges mössa också, för hon behöver ju ha en mössa. Så det är väl det. Till nästa gång jag spelar in så hoppas jag att jag har gjort klart allt det här. Jag spelar väl kanske in i slutet av september igen. Jag hoppas att jag har gjort klart allting och att jag kanske har hunnit börja på något annat roligt. Jag har ju min hög där som väntar på att bli färdig också. Det är ju så ganska mycket små saker egentligen. Men... tungt, men vi får se. Nu har jag pratat i 40 minuter och jag försöker göra de här avsnitten relativt korta, i alla fall under timmen. Hade inte... så mycket att prata om som jag trodde. Men jag ska tänka om jag glömt någonting, men jag tror faktiskt inte det. Det var det jag sticka färdigt. Det var det jag håller på att sticka på och det är det jag planerar på att sticka. Så vi får se hur långt jag har kommit nästa gång. Jag hoppas att ni får en fin höst. Det inte är så himla kvavt och regnigt, utan att det faktiskt är några soliga dagar och skönt väder, så här mellanvarmt, så att man kan ha en stickad tröja på sig men att man inte fryser. Jag hoppas att ni får mycket sticktid. Jag hoppas att ni är friska och jag hoppas att alla
tycker att det känns bra att gå tillbaka till jobbet och börja komma tillbaka till vardagen efter en annorlunda men ändå ganska bra sommar, kan jag tycka. Prenumerera om ni tycker att min podd är bra. Vill du prata med mig, så skriv till mig på Instagram. Det är oftast där som jag är som mest aktiv. Jag vill gärna ha nya stickkompisar. Så att jag säger så, och med det så avslutar jag den här podden. Jag har lite saker att göra, så... Under 45 minuter tycker jag är ganska bra. Ha det så jättefint allihopa, så ses vi om 4 veckor igen. Ha det bra. Hejdå!